Hej, jag heter Hans Eli och jag arbetar i Förja Kjolsane. Och i Løtene så har vi stått vid bridgekanten her i Kallbaksbotne. Och vi tattlar fra kanna att det kan gömma sig i terrabelten her. Och till det har vi i det 2 slag glopen. Den ene her, bare største glopar. Hessen er fra den nylagte smoltstø. Vi går i jattenramme og en träskafte. Och så har vi en annan här som man kan köpa i flera stötton och som sätter en kolfiberstång som är pålagt av näten. Så nu må vi få röjna vita vad detta kan göra. Ja, nekvat her kommer alltid ui, her onker rætja suttja. Ja, suttja, her flere rætjer og onker koenger eisene. Så dette røynes bare vel. Da kører vi så ui her. Prøv ena fra træet. Det er godt å gråpa framme vid bottene noen. Så man har en sterskare glop till det sjåvande. Och som sagt så är den ekter i. Här skulle vi bara ha gjort rista täran. Ofta sitter jorden efter att täran. Det var åter flera rätcher. Koengar och täralus. Här är glärrätcher. Och en 2 slag av rätcher. Och så räknar här är det ätande. En god mat till att köra då en glowheta panna. Så får man några brosknar godbitar. Här var en liten tärabross. Och så mycket liten hon för nästan jökna mäska. Kom för det jökna mäska nu. Vänta ju nu i handen. Här får. Här var det 2 slag rätjon och 2 slag fiske. En 2-prickade stoppe. Och hit kunde vara en sejer, men ta enkelt smått så är det ofta ringt att greina akkurat kan släta. Så är vi kommit hem efter Kjolsane och nu får vi ta få fonten till Höltar. Här är några små rätcher. Och nekvar av sån små rätcher, någon här har vi inte några försnau. Här kommer så några glärrätcher. Här brukar vi nekv som får in i här reisene. Bäge köpa där fristar och fänga där livande. Det har man fisken någon äckliga väl. Glärrätcher, där finner man nästan också i sojlamäven, så man fiskar sojl, sjösojl och sjön. Det kunde det gott ha varit glärrätcher. Här är en av de 2-prickade stoppen vi fick i det. 2-prickade stoppe till en fiskare, han blir inte större än 6 centimeter. Och är vanligare i terraskånen. Särskilt av kyrraplås. Flera rätcher. Och ett enkel som är GT Sejer. Så en liten terrabrosma. Terrabrosma är äggulja vanlig. Då det fjörda så kan man finna någon till terran. Och ofta ser man folk som tasta och toppont att ta reta terrabrosma. Det var en liten kokkekrabb i eisene som bor i en koinja.
rätt ja. Vilket sutt här av oss nu.